Har Volvo sagt någonting när de hade tänkt att lösa det? Nej. Nej. Vi pratade precis om det. Det vore nice med någonting. Någon info? Info plus alltså. Så dust ett. Och jävlar, ryssen är lack. Vad fan? Varför har ni... Nu jävlar, vad fan är lång på mig? Kruk. Vad fan, är den full nu? Här är den. Åh jävlar. Men det stod att det var 14 som var tillgängliga. Nej, han nickar alltså. Så det är en som är AFK till och med. Han lär ju bli kickad i så fall om han är AFK. Eller inte. Okej, okay, kicka honom. Brainstorm bara. Jag tror att server has disabled that issue. Shit, jag har inte spelat oss ett på den här go. Det är nice. Det är så jävla broken. Omöjligt att spela som T. Så kul när det är en fucking AFK och man bara sitter dit. Den där äckliga boosten de körde alltså. Funkar inte ens rakt och åt hjälp. Hjälp, tack dig. Nej. Ja, nu börjar jag komma in. Yes. Vad fan, kan man inte skriva guns? Sämsta retex-servern i manna minne där. Ja, nej. Åh, herregud. Sämsta retake-servern är helt fan. Du drar igång min igen. Det var ganska nice. Mm, det var fan. Din egen. Mm, orkar inte. Men. Hur är det möjligt? Snacka mirak, eller? Mirak. Eller så spelar vi Classic Offensive istället. Mm, faktiskt. Det är så dimmigt, man ser ju inte. Ja. Seriöst, jag har fått. Kurva. Bara be varje runda. Det här var ju sämst den här alltså. Pidar server alltså. Faktiskt. Piece of crap. Suck a dick. Hjälp. Hjälp. Ska vi köra en face direkt eller ska vi? Ja. Åh. What's your name? Nu lär väl Laskar var oddman out och så han lär ju lacka satan. Han är ju inte här än. Laskar? Lask, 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 lask.
B. Eller A men jag. Det har aldrig hänt. Suka. Nej, till vänster tror jag, Utke. Ofta det blev A helt plötsligt. Mm. Ja, det var två där då. Det var inget fel på min Karls, va? Nej. Nej. Suck a dick. Sug en dick. Stick och stick. Vad drog ni? Face it eller? Jag vet inte nu. Det är full capacity där också. Står det. Nice, nice. Får man börja leta folk till 5 mot 5? Ja, kan man inte göra det någonstans? Mirk typ. Har vi inte till folk då som spelar det? Vi är sugna. Vad gör ni för att? Chillar. Varför drog ni från? Retake. Sämst. Hallå. Ja. Hallå. Skit. Hallå. Hallå. Oh, hjälp. Du provar att få match eller? För MM-match. Fan, jag fick DM-game direkt. Okej, prova då. Alltså? Vi prövar då. Mm. Tog 3 sekunder på deathmatch. Nice. Nice. Jag kan, kanske hade valt private. Ja, min rank är tillbaka också. Ja, nice. Då kör vi. Min med. Let's go. Face it, nej. Face it, stick. Suck a dick, stick. Sänk direkt på fucking global alltså. Blä. Shit, ska vi spela global? Hjälp, hjälp, hjälp. Du vill ju alltid spela global. Åh, oh, ja, torsk, torsk. Utan uppvärmning till det här med galningar.
Ska vi köra uppvärmning då eller? Nej. Äh, skit. Vi är bäst. Vi tar den på CT. Get wrecked. Det är inte vara så många som söker game då, eller? Jag kan lika gärna kasta på Mirage. Håll käft. B2. Allt jag vill är att bli av med min global. Åh, jävlar, en game! Nej! Fast det är så här det blir enligt folk hela tiden. Att det bara så här confirmar. Jaha, åh jävlar. Fan vad AIDS. Så att man tror att man får match, men det blir aldrig. Så man kan sitta och klicka accept en hel kväll om man vill. Men kolla, nu är det bara en kvar, nu är det bara en kvar. Ja, game! Ofta. Vad fan det blir? Orimligt. Mm. Hoppas vi får möta Triso. Det hade varit guld. Det hade varit nice. Åh oh, jävlar, det var inte dem. Hjälp. Ja, bra, nu funkar. Tidigare under dagen, då funkade det inte. Köpte man mer än en flashback, då gick det inte att få upp de andra granaterna. Det var också märkligt fel. Nice buggar överallt. Valve, vad har ni gjort? Get direkt på det här då. 2 i ping, but thanks. Ensam på CS. Ensam på toppen. Tyvärr är det bästa cheaters när man connectar snabbast. Mitt lilla absoluta AIDS game. What? Get knipped. De är Triso och det gänget. De är också 5. De undrar om vi vill spela 5v5 efter den här. Ja, kan vi göra. Ja. Sounds good. Sure. Måste vinna, alltså. Jävla block alltså. Suck my block. Precis när vi får game så frågar de. Ja, men de skulle också köra en MM. De ville köra en till. Ja, så det är lugnt. Kom igen, vi vinner. Det blir nice. Fuck yes. Vi vinner som vi gjorde igår. Åh nej! Det är en Dota-kille på andra laget. Det är lugnt. Det är bara Dota. Så jag bara kök. Vet du det? Båd. Och highway. Fick mig också, jag är dum i huvudet. Då kommer han. Trycka. Hjälp den bäst. Då vet man att det inte är fusk. Vi kör B-split eller? 3 main, 2 venten. Japp. Jag går vent. Ja, häng med då. Jag smakar ut och så. 3 main, 2 vent. Ja. Jag har en flash. Det gör det. Han såg mig i smoken, ja, close. Han gick ut tillbaka sagt, från säkert. Låga. Bra, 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 boys. 4 mot 2. Är du ute mitt? Bra, Kenta. Sätta, sätta. Utmanar inte, utmanar inte. Höga. Hur? Va? Okej. Ja. Upp i sig.
Bra, Janne. Snyggt bra. Good job, good job. Så. Mark 7 på en meter kösten. Gör 15 skada. Man Mark 7. Det är absolut en mag. We will stop your little guy. Peter 50 OP. Tar tillbaka direkt. Bra. Helvete, han är inne i armén. Han är postad. Den är låg på A-sajt någonstans. Ja, han är inne i armén. Ute sajt nu. Sista låg, sista låg. Du har BL, Valerik. Var var han? BL? Vet jag. Det kanske... Ja, där var han. Vart fan är bomben? We are the best! Han är lite stretched. Det känns jävligt skumt. Stretching you'll cry like babies before you die! Kan man stretcha? Ja. Skärmen. Ja. 4, 3, 6. Let's go, my brother! Fog! 4, 3, crash-remen. Throw in the flashbang! I'm throwing a grenade! White box. Okay. I'm throwing a flashbang! Flashbang! De har pistoler. Vad har man? En checkers. Throw in fire! Bra. Aha. Grenade! Jag är en pyra. Highway. Flash ut då. Ämme. Default. Tack Vito. Två para. Oh my god. Så. Jag råd igen, va? Sökarna i dupida. Jep. Janne vill dö. Dance on your grave. Throw in the flashbang. En pushar squeak. Han är låg. Jag är också låg. Han gick ut igen, tror jag. Han är kvar, Squeak. Any white box? Grenade out! Bra. Dubbel smoke bomb. Smoke! Han är smoken någonstans. Nej, men så tar jag fram fucking... Är det här way med Z? Jag flashar ut då. Flashbang! Både för L... Z. Jans. Fog! Vi får samlas mot A då. Samlas mot A. Den var dålig. Molotov! En var elik. En är MDK. Och det tre ska den MK. My bad. Janne lägger någon pistol. Typ P15, ja.
till någon gång också. Go, go, go! Peter tuff efter. We cannot be killed! Oh, what can we kill? Den har vi PZ. Den checkers. Ska vi rusha på B eller? Mm. I'm throwing a flashbang. På sight, lord. That's right. Oh, jag är också klar. Yeah. Fan, vad gjorde jag där? 1000 damage på alla. Nej, ah, just det, var Glock. Suck it, you. We are going to win. We are going to do this. Snabb var jag. Okej. Vart? Vad sa du? Come on, come on, let's go! Jag går ut mitten. Håller highway. Två highway. Vilken highway? AB highway. Lite eldar. Tre mot tre. Bra. Truck highway. Bra boys. Bil. Bil. Tror. Jag lät här, det tyckte jag. Jag tyckte jag också lät som här. Känns som jag gör mycket nytta när matchen. Hjälp. Jandel, lägger du en AK? Ja. Tack. You will all die. This is easy. We kill them and then we go home. I throw the flashbang. Grenade! Fine. Jag sköt mitt. Han är också. Oh fuck. Han är bara. AVPB. Borde gå. Okej. Han borde komma från squeak. Vart? Såg du vart han gick sen? Nej. Han kan vara var som helst. Whiteboxen. Och en sätta typ. Okej. I'm throwing a flashbang. Jag lär inte ha två AVPs eller? Rullar det AVPn var sätta. Asså. Han bara sprang rakt in i honom. Är det du som har väntat? Smoke! I'm throwing fire. Dålig smoke. Activated the bomb. Bra, Kenta. En kommer mid. Han kommer långa vägen, tror jag. Ja. Yeah. Kan lägga. Verkar inte behövas. Nej, Janne. Ta den här. Ja, det är lugnt. Ta den nu. Gör han. Let's go! You have Cuba to think you will win. Let's go! Jag har lite squeak denna gång då.
Yeah. Push me. Yeah. Oh. Yes. Active. And in main, va? Dead main, And that quick. Vito? Ja, han sitter i vent. Boostad, så han blir säkert på B då. Tappa bomben i mitten. Tappa bomben i mitten. Aha, han har inte gått in. Alltså, varför? Han är mid garage. Zeta. Får inte tappa det här alltså. En var Zeta, en okänd. Tid också. Sista. Counter terrorists win. Spelar så där. Han har bomben. Men fortsätter pusha. Kuken. So good. Vi köper. Kenta får köra teknik typ. Yeah. Let's go! Where are the real men? Smoke! Flashbang! Man kan hoppa till event igen. Ta eld. Inne av mig. Sen. Han får mig också upp till. En till av mig. Ja, highway också. Highway. Så. Snabb bil. Ja. Ja. Yes! Smoke låga. Ah jävlar. Aj. Highway. Aj. Aj. Bra. Två kills. Fan bra. Vi tar ett chill. Håll typ 30 sekunder bara. En håller B, en håller mid. En håller A main. Jag kan gå squeak. Är nu checker? Han fick mig squeak. Till det checkers. Steps me. No main, 92 skadad. Timing. Den är useless typ. Throw in the flashbang!
Nice. I'll throw the flashbang. Sen... Köp en pistol, typ. Picka! Då ska du köpa en smoke, slänga den på mollen och så bara ruscha ut den till mitt. Nästan när du har buy. Ja. För de blir alltid typ en eld först och sen. Yes. Ja, kolla, där kommer elden. Egentligen skulle vi kunna typ lägga smoken själva. Kasta den redan från T-spawn typ. Och bara löpa. En av mig står spammar. Pusha från B nu. Två på A. En Ja. En springer highway. Han är skadad i toxic 40. Två stycken sätta typ. En highway. En är taggad. 40 skadad. Snyggt. Ja, borde vara ren. Ja. Han är... Sista var ju toxic. Ja. Se, Lantern. Cody, det är han som lever. Han var sätta. 34 skadad ute mid nu. Sen gärna. Synd. En bra runda. 24. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Ja. Ska vi försöka det eller? Eller ska vi göra något annat? Vi bara tar mitten, oavsett. Ska jag boosta över någon eller? I fear no man. Jag kan bli boostad nu. Kör ni tre mid. Nu kommer det. Alla runder förutom denna gången ska jag säga. Kanske då bara nej, det är nästan som att de vet. Bra, 3 mot 3 nu, 3 mot 3. En B-site, uppe site. Han lägger smoke toxic. Bra, eller? Jag tror han rotar. Nej, chilla. Kan vara så att han rotar från... Gör ljud på om du kan där gärna. Du är bakom mig, Kent, eller? Ja, det blir lite... Flasha in, så är du redo med vapen. Ber igen. Och jag lär mig sen på. Activating the bomb. Planta för checkers, eller? Planta längst bak. Behöver inte hålla... Behöver inte hålla väntan, eller? Nej, det var inte så. Nu håller dock Janne bakåt. Throw in the flashbang! Bra. Ta den här sista också. Pistol då. Behöver du pistol eller vadå? Nej, jag vill ha någon annan. Come on, let's go!
ABPS, MBK, de här bomberna. Highway fit. Bra, bra doktor. Pusha honom in. Så jag såg hans fot, men 70. Men jag trodde hans ben var längre in än hur han stod. 500 är spelbart ändå. We got this. Lägger nejd omedelbums in i aning. Bra. Nice. Fire in the hole. Fler mid va? En garage. En 50 skada utanför det. Bra. Bomben ser ni. 50 skada, 50 hoppar. 50 hoppar på en ord. Då träffar han honom. Highway dead. En uppe siteplanta nu. Sista ocean. En är 50 HP. Bra, sista site. 50. There you go. Defusing. Jag vet inte teammates där, men jag tycker jag fick på. Jag fick också. Ja, då är det så. Counter-terrorists win. Nice! Bra, nu kör vi. Jag ska inte ha någon stjärna, vad är det här? Få skaffa en. Let's go! Jag snodde dina. Smoke! Jaha. Smoken är oklar alltså. Grenade out! En utanför B. Aj, sluta walla. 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 Throwing smoke. Deploying flashbang. Garage. Smoke. Kan du boosta här, Sola? En till garage. Kom igen. Skala. Throwing flashbang. Runt av mig. Garage. Ja. Jag håller bara squeak där. Vänta. Han är garage. Mm. Ja, pusha Zeta igen. Men är kvar garage. Zeta skadad, han är död. Zeta. Sista useless typ. Ja. Bra. Nu fick du en stjärna igen. Ja, skadad. Kan lägga FAMAS. Kanta kan få FAMAS. Okay. Jag kan köra den om du vill, så kan du få fram. Let's go. Laying down smoke. AK har de köpt. Fire in the hall. Grenade out. Bra, ett kom. NS quick. Flasha in. Pusha dörr nu. Deploying flashbang. Sorry, han är exakt. Fuck. Två ute, ja. Tre kanske. Flashbang. Sorry. Highway, close. Bomb has been planted. Bra, highway död. En
En med kod, kod, kod. Throw in flashbang. Truck, truck. Och en skadad, ja. Precis. Sista borde ha svinlåg också. Sen, sen, sen. 40 anskador från min... My bad. Skulle haft en truck då. Ja, vad vill du ha? Var det som överledde? Vito. Ja, en som överledde. Vito. Jag gjorde 58 på dem. Och jag fick igen. Lyp. Det är tråkigt alltså. Vad är det? Jag får Matti. Två flash och en squeak. En det blir mot... What the fuck? Ja, vänt. Okej. Okay. Minare vänt. Köp en cola du vill. Ta och köp den. Kol, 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 kol. Hallå. Det är en ID carry. Throwing a grenade. Okej, garage. Ja, de har mitt också. Här, bosta, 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 bosta. En har squeak igen. En har med en squeak. Smoke. Grenade out. Laying down smoke. En toxic. Ja, nej, jag vet inte, jag vet inte. Han kan vara det. Utanför B, en eller skåp utanför B. Om du kan baita min ursäkt så ska jag ta av sig. Jaha, han sköt mig rakt igenom. Ja, det gjorde han förra gången också för mig. Amen. Två mot tre. En låg, 25. Bailey. Yes. Roger that. How is he? Vi skulle ta dem på CT. Mm. Det var svårt. Bra. Så funkar det när man inte har armor. Man ska spara den här, eller vad ska jag göra? En i 93 skala. Okej, ja, då så. 93? Du undrar. Fire in the hole! Där står han, ja. Ska sätta dem på plats nu? Åh nej! Laying down smoke. Så mycket ge för deras solar. Grenade out! Jag säger vi ska inte ha den här, jag smoke! Throwing grenade! Grenade
skada din... Deploying flashbang. Jävla flash. Sorry. Är det någon event eller? En till. Utanför venten. Fuck me. Jag ställer mig bil. Aj. Men herregud. De kommer av, Kom in i mig. Han var inne. Highway. Flashbang. Bra. Bra. Kuken, sista B. Han är 50 skadad. Bomb has been planted. Flasha höger. Throwing flashbang. Låga, fick ingen träff på honom. Bra igen. Finns AV utanför låga. Diffusing. AV. Mm, i låga, okay. Där han dog. Bomb has been defused. Vem vill ha av den? Kör den du. Okay. Oh crap! Vevar den. Let's move out! Throwing smoke. Deploying flashbang. Fire in the hole! Grenade out! Man. And the squeak. Ah men, han är inte jättestoppade. 10 år bara. Laying down smoke. Han är vänster sida. And the squeak. Throwing a grenade. Smoke it, squeak. Lose them. Död squeak. Lucky son of a... What's it? Must. Flashbang. What? Jag boostar fortfarande. Höger sida av mig. Båda där tror jag. En av highway. Han är default. Smoke. Throwing flashbang. Bra Janne. Nice. Diffusing. Bjuda på lite nice. Lill tilt i alla fall. Bomb has been diffused. Counter-terrorist win. Lill, ja. Någon som behöver något. Odin behöver. Ja, jag droppar. Kan droppa en till. Jag är till Kenta. Let's go. Clear the area. Incendiary out. Det är nödvändigt vilket lag jag var på. Åh jävla midden. Jag går och ställer mig. Throwing smoke. Ja då. Nej, de smokar, två smokar. Smoke! Fuck. Squeak en. Öppna ett squeak. Flash ut av. En armor tror jag. Jag fyller på. Ja. Throwing smoke. De där är hovud. Nej, det var inte hovud. Lugnt. Bra, Janne. Bra. Bomben här. Bomben är min. Flash är min. Deploying flashbang.
Laying down smoke. Counter-terrorists win. Kenta lägger du till Wetke. Yeah. Ta den här. Ska du tillbaka eller? Nej, nej, nej. Oh yeah! Smoke. Fire in the hall. Grenade out. De kommer. Throwing fire. Deploying flashbang. Ja. En till. Men... Jag stannar där. Laying down smoke. Incendiary out. Ja, 20 HP. Ja. Bra, bra. Jag är 14 HP. Throwing flashbang. Ja, han är där. Bomb där. Till mig. Bomben ligger ute på B-site. Mm. Jag behöver hjälp, jag behöver hjälp. Yes. Det var alla. Filosofiskt. Throwing grenade. Ja, under heaven. Under heaven. Ja, jag har den. Okej. Vad ska han? Baskan lägger den för just nu. Tack. Base. Nice! Lock and load. Throwing smoke. Throwing a grenade, laying down smoke. Grenade out! Boost and 90 skada. Ja. En squeak. Smoke ut av. En last kill av. Flashbang. Incendiary. Jag får stöda en till på mig. En ja, men en squeak, två på ute på. Bra. En snyggt. Yes, bra boys. Mycket bra. That's the way we do it. Jag... Move it, move it! Oop. Vill inte springa Z eller... Throwing flashbang. Grenade out! Fire in the hole! Squeak. Spela high with... Fram och squeak. Laying down smoke. Två squeak. Kan... Det är bara en nu. Han är ute trucken. Trucken. Nej! Sen. Fuck, man ska hoppknappen som en idiot alltså. Go! Jag kan droppa en. Jag kan ha farmas. Eller, det ligger redan, eller? Ja, ja det ligger tomt. Ja. Let's go! Alright! Spelar väl highway då? Mm. Throwing smoke. Ja, henne garage av. Grenade out! En nära. Två är av mig. De pushar ut en squeak också. Åh oh, jävla. Truck. Såg honom truck. Okej. Okay. Han är av mig.
sen. Döda. Janne, carry alltså. Kunde gått. Ska köra med tre svanspolare då? Mm, ska kolla. 5-12 står det. Mm. Ska Oskar vara på andra laget eller? Jag kan vara på andra laget, annars vet du hur mycket du gillar att dolma upp. Jag tror vi behöver det. Behöver mig, så att ni kan ha någon att skylla på. Hjälp! Fan vad dåligt att spela kuken alltså. Wizzle. Get good. Learn to play. L2P. Den här jävla inflammerade vänsterarmen är så jävla bra också. Let's roll. Ska du skylla på det också? Mm. Jag ska spela med inflammerade kuk hela tiden då. Får en liten kick på den här killen eller det, Janne? Jag har kickat! Har du tjol? Han blev lack. Kicka han som leder i ert lag också. Men fick kuk! Kan man få se en kick på Shaman eller? Jag försökte men det var 1-3. Fel håll. Jag gjorde så, jag votade ja i alla fall. Men hur kan alla vara så dåliga? Säg inte jag ska döda dem. Varför är det ingen som votar Shaman? Hjälp. Men fitta! Vårt lag är bäst i världen. Saltet på safehouse alltså. Ja. Jag hoppar från Global till Arms Race på en sekund. Men dog alltså, varje runda. Kommer du plocka mig? Dog. Just det, dog. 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 Bot dog. Shaman. Fan bot dog alltså. Ja men snälla. Men sa du någonting att vi ska spela mot dem eller? Ja men Fick många frågor ännu? Jag fick inget svar. Jag kommer fråga till. Ska vi lida mot dem? Eller ska jag släppa svar? Janne, du frågar för mycket. Men jag vill inte spela Arms Race. Vill du inte? Det är nice. Varför vill du inte spela Arms Race? Det är nice. Det här kan Vessel vara bra. Hjälp. Skurit.
Och jag. Där stod det en Mag-7. Gammal Rekum in med Rektum. Now what the fuck? Gulekeslivje! Sluta stå... Hjälp mig. Jävla idé så. Hur många kvartar vill du ha för att skjuta mig? Säkert en kvart. Kan inte linea upp skottet. Åh, där står man ju inte. Get no-scoped med 1 HP. Eller som jag brukar säga, is. Säger så mycket. Hälften vore nog. Ja men, suck a dick! Nej, vad dåligt. Oj! Bjuder på den. Destroyer left the game. Nu kan ni kicka Shaman. Kan du dö? Åh, så kan aldrig någon håll. Jag kan, men jag vill inte. Västland kommer ta alla kill som det finns. Eller fattig lapp alltså. Jag vet inte. Nej, jag vet inte, han är låg, han är låg. Jag bryr på den. Svarum. Så 15 är deras mission. De torskar ju. Det är lugnt. Båda lagen tiltar när ni kör egna. Makes perfect. The tilt has become the tilty. Vad fan händer nu? Spydde lite i min mun typ. Fy fan. Usch, tilt. Tiltspyan, det var länge sedan. Så jävla arg som man går och kräks liksom. Västland, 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 Västland. Sucka, sucka, dick, dick. Nya nivåer. Hoppa in i deras TS, kolla ut. Connected. Channel switched. Jaha. Det blir en skön snabbt. Thank you. Man hade ju köpt igen, de har lätt ekorna. Eller force.
Jag flashar fram dig, orange. Så det. Den är Dargren B. Den var lång också. Channel switched. Hjälp, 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 hjälp. Hjälp, hjälp. De hade en tid att snacka, de skulle vinna. Fast de låg under 7-15. Hjälp. Sa de stick. Men de verkar på. De visste inte vilka som skulle vara kvar dock. Men vi har ju typ, vi har ju Oscar, vi har ju pappa, vi har lite fler som säkert kan spela. Dr. Janne typ. Va? Jag bara hörde det. Vad fan är det här? Är det någon som har skrivit kommentar på min Wesel? Kommer skriva worst global ever kanske. Hey hulu pissed fuck are you doing? Come back to smelly pussy from which you have got geek. Hjälp. På ryska dock. Vad fan har jag gjort den personen? Band face it reported now. Varför skriver band face it reported now? Svara nu. Varför har han look into my eyes. Jag spelar ju inte ens mot den här stuben. Han var inte med i matchen vi spelar med heller. Du är så jävla grif. På Weasel grif jag väl aldrig. De har ju fattat nu vilka stuben hänger ihop. Sugningsmurf 1-10. Och väse. De har säkert hittat med via sacka, men man måste fan gå ur den omedelbart alltså. Det är det jag har sagt. Hjälp, hjälp, hjälp. Oskar får inte se så fungerar hjälp. Har ni behövt uppdatera CS? Jag vet. Om det har kommit en update nu när vi precis kom in på match. Mm. Matt. Åh, svika, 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 bjätt, bjätt, bjätt. Som tar tid. Svara mig. Jag bara undrar. Var är han nu? Hjälp. Kan du gå in på en armchair eller något så kan jag testa att göra på dig? Ja, det kan jag.
Är de klara med sin match nu, eller är det verkar så? Eller? Säkert. Channel switched. Hallå. Ja. Tja, hur många av er vill du vara med och lira? Jag vet inte. Krisen ska dra i alla fall, jag vet inte om... Jag frillar inte med, så vi är bara tre. Nej. Men... Right. Men, vänta. Men, alltså... Det är möjligt att vi har så att vi har två pers. Så vi kan köra ändå. Jaha, okej. Okay. Jag har lovat Amanda att vi ska köra fem och fem där nere. Har vi fem där de här då? De, ja, men de är ju fem. Ja, men vi är bara tre. Ja, så antingen kan ni köra med oss om vi är provider. Ja, så men ni är ju fem, eller hur? Ja, men, ja, men vi har fler som vill lira så att så det löser sig den vägen. Ja, kanske blir tio där. Men om ni skulle spela med några andra så... Nej, vi är, ja, vi är inte, vi är ens fem där liksom. Det är vi inte, va? Nej, vi är bara tre. Det kommer in om två liksom. Som är... Jag har ingen i alla fall. Så... inte jag heller. Nej. Du kör då, men Weasel. Ja, jag ska bara kolla att vi har... Nej, jag hoppar i så fall. Jaha, okej. Okay. User left your channel. Ja, men då skiter vi i det. Ja. Yes, vi har... sorry, Wizard. Ja, lugnt, lugnt. Hej, hej. Tja. Hej. It is... disconnected. Hacka och Oskar får inte sitt CS fungera, så vi kör vidare. Mm. Expected wait time, 6 minuter när jag är med Laskar. Oj, tjuren, han kan ju dra. Stick. Kommer nu Jan. Japp, jag ska bara byta konto till... Madman? Nej. Nej, inte Madman. Hallå. Hallå. Kör bara. Får du gå in på det? Funkar CS4 eller? Ja. Ja. Inte för dig och inte för Oskar liksom. Har du testat att starta om eller? Det var ju just snyggt att du bytte konto igen. Ja, men har vi. Varför byter du konto? För att jag måste köra konto. Med båda, annars förlorar jag mitt rank. Kommer du göra ändå, det är lugnt. Du har ingen rank. Ingen. Janne stick alltså. Jag var tvungen att förstöra allt. Jag byter tillbaka. Det är nästan 10 man inne i Targon. Mm, de vill inte... Fan, Oskar får ju inte igång sitt. Och... Men det lär jag göra med... De andra vill ju inte spela, det bara var det. Ja, precis. Men var det er något med serverna eller vad är det som händer? Det har varit... Man har inte fungerat på över ett dygn, ett och ett halvt dygn. Och så. Det funkade nyss att köra en match. Vart tog Kenta vägen? Jag är här. Sitter är du verkligen? Tysta. Här. Va, sitter du och väntar i lobby eller? Ja. Right. Kukens kuk alltså. Gott. Gott med kukens kuk. Men vad fan. Bra jobbat, Janne. Nice. Men spelar det någon roll om jag har ranking eller? Nej, men du kommer inte kunna komma igång ett game antagligen. Ett game. Expected wait time. 30 000 minuter. Hej, finski. Jag har inte heller någon, jag vill bara se om jag hade någon rank i lobbyn. Nej, men vad fan, bara för att man... Åh, oh, jävlar. En wild lost gear också. 8 minuter. Alltså, vad är det för fel på det här fucking jävla Steam? Kan vi inte bara dra igång en timme där? Vad är problemet?
De vill inte spela ju. Jo, men vi har väl andra personer. Har vi tre personer som är online? Minst. Jag ska kolla med dem om de hade någon. Vad händer, vad händer? Man kanske måste... Nej. Vad? Alltså Janne gjorde ju det, så nu är det ju kört. Nu är vi inte fem längre. Ja, vad fan. Men vadå, man kan ju köra på andra server. Jo. Och vi skulle köra 5v5. Ja, precis. Facet är fullt också. Mm. Alltså. Skjut mig. I kuken. De är Takumi plus en till, så då är vi 9. Pappa då, vill han vara med? Jag har ju någon jävla psyken. Han stack. Han var skär. Angelus, han har tjej online. Snackar man om? Nej, pappa ville. Han ville vara med. Mm. Då så. Ja. Hur många vill du? Det vill tio. Weasel, Oden, Ötker, Kenneth, Janne, Laskar, Finski, Takumi plus hans psyka och sen pappa. Ska på. Vi kör väl random bara så får vi... Ska vi starta en popflash eller har vi något annat? Så? Ja, men gör det. Det är ju enkelt. All right. Prova. Jag har inte pratat förut. Nu får vi se om det funkar. Jag är inte helt nykter, men kanske inte jag. Pax får inte vara med. Hacka. Prova att gå in på den här sajten. Eller på den här länken. Logga in på. Tjena. Vi kommer fixa en sån här popflash-server. Man loggar in där med sitt Steam-ID. Hallå, hallå. Tjena. Okej. Behöver man göra något speciellt eller? Nej, men jag ska vänta. Channel switch. Hörrni, kom till så vi kan snacka allihopa. Okej. Channel switched. Jag sa åt dem att komma till så vi kan snacka ihop oss. Gött. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Rullar in folk. Pam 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 pam. Jag gör det här teamet som ni ska vara så jävla egenmäktiga att inte säga. User joined your channel. Please join me. Please. Kom. Det bara jag. Det bara jag nu. Så klarar teamet sen. Är det bekymmer med CS servrarna? Mm. Det är det. Det är inget IP, du får gå in på länken jag skickar i Discord. Ja, okej. Okay. Skriv den i TS-chatten. Det är TS Alby. Jag kan skriva en... Skriver det team... Teamet. Teamet skriver den. Jag tror det är vi, men vi väntar alltså. Vad fan? Här kommer länken. Alla länkar. Yes, jag först! Så blir det en scramble sen när alla loggat in. Mm. Man kan skrämla eller? Ja. Man går in med Steam-mail lite eller? Ja. Ja. Så du har ingen inventory kvar sen, men det gör inte så mycket. Allt som ligger och skrämlar. Det är min sajt, grabbar. Bye bye. Trade-linken är där nere. Så. Update your MM rank. What? Är det... Du får gratis global. Nice. Vilket lag ska hoppa in i? The Scrambler. Okej. IP till Alby, tack. Update your MR. Varför kom det? Du är ju redan inne i Alby, vad är problemet? Vad fan? Ja, du sitter i Discord.
Vad fan är problemet? Vi har ju varit inne i AB 1000 gånger. Så. Alright, vilka saknar vi? Janne? Jag kommer aldrig få in Janne här alltså. Teamspeak. Poplars kan ni hoppa in på i alla fall. Janne, går in i Poplars. Hur fan gör man det då? Kolla teamet chatten i Teamspeak. Ja, jag är inne på den här jävla servern. Okej, okay. Okay, vilken server då? Vad pratar du om? Janne snackar fortfarande TS. He's drunk. Vem är det mer vi saknar? Trisu, eller? Nej, Takumis. Mm. Polare, ja. Han hade hela strul med Steam och Steamguard förut, typiskt. Men så den funkar. Steamguard? Ja, se som det är happen. Så var det bara en kille kvar. Och löken. Vem är det som har så jävla högt så att det... Det är min. Så... När jag mutar så hör ni varandra. Så att hjälp. Det blir sep. Hjälp. Eller varför blir det så? Hjälp. Mm. Hjälp. Ja. Var det någon som sa hjälp? Du behöver fan hjälp alltså. Du frågar för mycket. Hur många gånger ska jag trycka på scramble då? Tre. Är det här löket eller? Ja då. Funkar det då? Janne. Jag kan alltid smyga in en fråga. Är det frågetecken och ett... och lika med det, vad det betyder? Är det frågan? Janne får alltid svår. Sådär, nu är alla inne. Jag ska gärna tre gånger. Vad är det för lök inne? Fan, den där jävla rundgången alltså. Hack på det. Alltså, vad rundgången är det? Så, försök. Tre. Och hjälp. Ja. Klart nu eller? Ja. Yes. Vilken karta? Har någon va? Mirage. Hjälp. Vessel. Är det Tommy Mirage? Nej, det är Tommy Mirage. Hjälp. Vi kör cash igen då. Spring då. Jag spelar igen. Gör. Har du scramblat eller? Ja, tre gånger. Nice. Ha, team 2 hoppa in i team 2 i TS då. Channel switch. User joined your channel. User joined your channel. Laskar, accept. Channel switch. Oh, snabbare. Accepta. Fucking Laskar. Vem missar? Oskar, jävla. Är du med nu Oskar eller? Alldeles, nu kan du starta. User joined your channel. Pissar i munnen. Fan, någon är på mig. User joined your channel. Oskar, joina inte. Så, nu kör ni då. Är du med? Ja, just nu sittar jag vid datorn. Nu är alla server tagna. Startar när jag pissar för. Det är onödigt. Säg att du går och pissar då. Nej. Hur det ser ut. User left your channel. Jag smsar dig på dagarna jag pissar. Gå in i team. Channel switched. User joined your channel. User joined your channel. Hi. User joined your channel. Hallå. Hallå. Channel switched. Suck a dick! Channel switched. Password Poplars och jävlar vad nice. Det kommer jag ihåg. Jag skriver allting i konsolen så. Vänta upp konsolen nu. Konsol? Inte jag heller. Bara konsol.
Hjälp. Nej, har vi Janne på laget? Nej, nej, det har vi inte. Ja. Lät som det. Åh. Ja, jag kommer irriterat mot det. Aha, kul att möta två ops då. Janne och Ötgud. Du får väl opa ner dem. Ja. Fan, pappa är vass opare. Och jävla botten boostar mig direkt alltså. Nice, nice. Fan, du får fixa den här rundgången, farsan, alltså. Är det fortfarande rundgång? Ja. Nu kör vi okej, TS för, alltså allt funkar perfekt för mig i Discord. Nej. Ja, nu, nu än så länge är det bra. Varför kom inte de in för? Ingen fick väl upp konsolen, antar jag. Är det 128 tick där? Japp. Ja. Nice. Bot Vladimir. Ryska bot. Oh, nej. Jäklar. Hör känner. Ja. Får du inte bli rundgång. Jag hatar fan TS. Nej, ja, men det var inte det, det var inte du som rundade, det var jag tittar pappa. Tittar inte på dig. What the fuck? Jag tittade inte ens på det. Jävligt skum. Han var på honom nu, inte vanliga servrar. Lök. Hej då, Kenneth. Det är knivrunda skit nu, eller? Ingen aning. Ja, men vi saknar igen, eller? Ja. Såklart. Ja, haxan vid ena väggen. Nice, nice, nice. Är det team damage på poplar? Ja, jag tror det. Nice, nice, nice. Åh, oh, nej. Nej, vi kör direkt alltså. Okej. Okay. Nej. Nej, för side. What the fuck? Nej, för jag fick upp en bomb, jag bara okej. Okay. Nice. Let's plant. Hej då, Janne. Två är stabbade. Kom igen. No, bra. Easy. Börja på CT eller? Vill du köra CT eller? Ja. Ja. Är det? Ja. CT sa vi. Mm. Oh, jävlar, alla vill CT plötsligt. What the fuck? Kan jag ta mid? Ja. Ja. Soden finns, vad vill ni hålla? Gör det hellre, ja. Okay. Ah, piss! Jag går väl B. Grab your gear and let's go. Decoys out. En mitt. MB. En inne B, två inne B, tre inne B, fyra inne B. Åh, oh, jävlar. Bomb här. En uppe sajt. Jag har kit, jag har kit. Oscar jag också. Bra. Spela ihop. Den är mid, den kommer bakom ryggen, ryggen. Åh, jävlar, skönt nästan liv bakom. Bra, han är död. Han är borta. En sajt, minst. Sen, sen. Vikta. Jävlar, vilken weird konsol det blir på Flash. Get back! Get back! Mm. Mm. Weird. Vad var det? Ignore Rad, eller? det är lugnt, finska. Go, go, go! Yes. Laying down smoke. Throwing a grenade. Throwing flashbang. I'm a boost.
Tog ingen utanför B alltså. Men den måste lämna dig. Eller så bussar du. En är mitt. Tapp så. Nej, en är utanför B. Ja, men jävla. Håll fram. Ja, men. Men, ja, ska du in då? Ja, vi har. Den har. Kommer komma. En event-talk. Han akar. That's the way we do it. Pusha mid allihop, eller? Ja. Let's get this done. En till, min. Bakom oss. Bomben ligger här. Ja. Yes. Throwing fire. Fan som har fått med. Fire in the hall. Var ligger bomben så? Ligger där fram. En skadad, skadad. I garage. Läste. De drar väl inte. Jag bor med. Bomb has been planted. Sen. Bra runda. Jag kan lägga över. Jag kan lägga AWP om någon vill ha. Jättegärna. Och så köpte jag full av. Ja. Nice, nice. Har du någon smoke till midden? Jag har inte vilt när de kör av. En S-quick, öppnat. Sänkt squick in. Han springer bort från squick. Jag steppar typ mid. Flashbang. Kan vara boost. Deploying flashbang. Ja. Kan vara boost. AWP, A-main, höger sida. Okej, okay, det var han jag hört, ja. Jag släpper. Ja, gör det. Den var boost. Jag antar att jag har. Helvete, måste lära om. Smoke ut av. Ja. A-main, dancer. Bombsite. Men. Vad var han? Ja, men den är bra. Let's save, eller? Ja. Vill han ha det till? Jag lägger AK till någon. Finsk. Jag får lägga till en också. Så. Roger that. Tack för mig. Det
Let's move out. Throwing smoke. Laying down smoke. Grenade out. Fuck. Vänster sida. Ja, men. Han hann över smoke. Flashbang. Deploying flashbang. Ja. Bomb här, bomb här. Ja, rota, rota, rota. Bomb B. Throwing smoke. Incendiary out. En är toxic, Evan. Över... Är bomben långt inne? Nej, han kan ha hämtat den. Då kan de ju... gå tillbaka. Två är toxic. Det är två toxic, okej. Okay. Nu har du typ slag på högtalare. Mid, Zeta. Ja, vänta. Bomben är fortfarande... Titta, utan på B. Bomben är benen. Okej. Okay. Kan vara en till då. Borde han va? Vi kan ha bestämt Z. Eller tops, eller... Annars. Utan på B sista. Ja, B sista. Fuck. Fixa ljudet, pappa. Yep. Sorry. Vänta. Vart är han? Tight. Default. Ta av en. Vart är han? Är det bättre med ljudet? Nej, det har han. Ja, nu låter det bättre. Du hade fått på en jävla högtalarskit eller något. Nej, alltså jag fattar inte det. Jag har som ett mode A och mode B. Ja. Så innan switchade jag från B till A och då sa du också att det blev bättre. Sen så nu blev det konstigt och nu bytte jag från tillbaka ja. Liksom. Ja, nu testar vi det här. Lol. Det makar ingen sens. 90 och 70 på dem. Finska behöver drop. Bassa kan lägga. Säg för Bassa switcha. Let's go. Vis av handen alltså. Mm, samma här. Throwing smoke. Mm, håller med. Laying down smoke. Grenade out. Throwing grenade. Grenade out. Och värmen här inne, ja. Grenade out. Deploying flashbang. Jävlar, han var bra. Jag hatar B. Ännu B. Smoke. Han är duktig, han. Ett skott bara. Ännu B minst. Checkers. Med vänster. Två minst B. Flash ut A. Flashbang. Asså, ja. Throwing flashbang. Stämmer, checkers. Han är med. What? Dåligt att de vet att jag är på A. Det ska vi byta lite. Ja, kan vi göra. Va? Skottsade han mig bara. Rätt i pannan. Ja, vi kör en ekor då. Det är samma igen då eller? Ska jag gå B eller? Men okej, okej. Alltså vapen kör vi, switchar vi upp grejen. Sen till dem bara, nu kör jag något annat. Det är dubbel ekor då, i och för sig. Ja. Mitt. Deploying flashbang. Där är det så. Han står i T-spawn. Vänt. Boom rain out. Throwing flashbang.
smoke mid. Vi kör typ pistol. Echo så vi får ett ordentligt köp. Kan ni... Det är bara pistol. Pusha B. Ja, vi gjorde det nu, men han står i T-spawn. Ja, okej. Let's get this done. Jammes. En mid. Två avigt där, fan. Särskilt. Ja, se. Bra, Anna. Bra. Vilka bitur då? Jag kan gå av istället. Är det någon som vill hålla mitt? Snygga kills, bra save. Jag går B då. Ja. Jag går mitten så här. Var höll du? B. Nej, du kör AV B. Eller vill du ha en AV mitt? Nej. Det är för sent. Smoke. Throwing smoke. Fire in the hole. Ja. Där fick jag. Deploying flashbang. Nytt. Throwing grenade. Throwing flashbang. Vi är dem. Ja. Ja. Det är ingen utanför B. Boost upp mig här, Mr. Mister. Bana. Ja. Throwing fire. Bana. Ja. De springer B. Gör man? Ja. All right. Släpps B. Yes, en är jätteskadad som gick. Jag faller tillbaka av sig. Ja. Alltså. Jag går ut till mitten nu, eller tjej. Ja. Vi står låg på. Flashbang! Han är useless. Okej, okay, bra. Stay where you go! Det är snitt. Gött, bra runda. Kör samma. Ja. Let's move out. Kan vi throwing smoke? Nej, jag tänkte fel, det var inget. Incendiary. Janne står där med AV. Fire in the hole. Åh, fitta. Gått förbi en smoke. Tre stycken inne B. Alltså. Nu säger jag bara. Ja. Ett ska useless. T-spawn är typ... En kommer gå med T-spawn med AV, tror jag. Någon går runt honom.
Jag står där och håller mot det. Stopp. Där var terrorists win. Uff. Det blir AV istället. Ta den mitten. Det är väl lämpligast. Grab your gear and let's go. Yes. Laying down smoke. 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 Grenade out. Av ett PB. Throwing a grenade. Många B. Ja, ett skit. Lanten, var det vi eller? Får ut på A med G-spawn. På deras sida. Under boosten. Wait. Nej. Deploying flashbang. Ja, bomb. Ja, nej. Bomb ligger med boost. Incendiary out. Jag flashar ut på B. Gör det. Utanför. Jag flyttar mig till bomben. Ingen här. Var är bomben? Bomben är A-main. A-main, kommer. Jag var boostad innan. Ingen är B. Smyger toxic. Där bort. Dörr var en. Bomben ligger fortfarande A-main. Jag kommer bakom dem A-main. Ja, sista AV. Tror jag. Akta boost, han var där innan. Uppe, på bussen alltså. Ja, ja. Okay. Han var där innan. Ser ingen där. Bygga säkert. Bara på T-spår nästan. Vad är det? Han är utanför då. Han är det? Han är A. Han är efter tiden. Ah, jag ser. Ja, den har vi. Ah, shit. Den har vi. Ah, shit. Jag tog en A-kristall, sorry. Ta en. Överskydd, men det har vi. Jag kommer upp en. Låskar. Ja, lägg till Oskar. Let's go. Jävlar. Kom igen, Finski. Kör vi. Laying down smoke. Flashbang. Incendiary. Ingen utanför B, vad jag kan säga. Folk, ja, någon är jag, men... Brandon Squeak. Folk är till mitt, är han. Grenade out! En utanför B. Ah, snabba nu. Ja. En är till ett garage. Flashbang. Två till tre grås. Kan de flasha mitten åt mig? Han har med. Ingen flash. Kommer av mig nu. Okej, jag rotar. En är boost också. Bra, jag ska. Jag håller halv kvar på B. Bra. Bomb dedikerat. Ja. Jag bara en kvar. Ja, men boosten. Eller ja. Toxic. Ja, det är skitbra. Yes. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Okay, 75 damage alltså. Kan lägga. Oh yeah! Lock and load. Smoke. Incendiary out. Grenade out. Ja, det är nog helt jävla otroligt alltså. Fire
Kom igen nu. Vi kan ta. De är låga allihopa. Jävlar vilka du. Default den. Distortion. Default. Incendiary. Nej! 40 HP kvar. That's the rush though. Ska vi köpa ändå eller? Ja, ja. Ja, gör det. Det har vi fan råd. Nice! Jävlar, köpte hem på honom. Visa mitt hand alltså, det är så skit. Throwing smoke. Smoke. Du boostar upp mig vänt. Flashar och smoke. Jag haxar. Är det boost eller Amin? Amin. En Amin. De har sett mig. Okej, sätts Amin. Kukan alltså. Men Ötker ditt lilla luder. Men hur kan internet? Två är låga. Bra. En är squeak, en Amin. Bra, finns det en Amin. Ja. Sen. Han har lågt hopp, en var trucken. En trucken och Amin. Två är låga tror jag. Är det här man kastar? Grenade out! Vi säger det. Laying down smoke. Nej, fan! Köpa. 11 hopp hade lök alltså. Sekt. Köpa sista då. Get back! Get back! Roger that. Kom nu boys, vi tar en sån T. 9-6 ändå bra. Kom igen, ta sista. Let's go people! Smoke! Vänta mig. Throwing smoke! Vi gör något oväntat som att vinna. Throwing flashbang! En är boost, tror jag. En utanför B står spamma. Ett garage, liksom. Två utanför B. AWP och AK. Grenade out! Vi pigger bara så. Nej men asså! Nu är jag lite mitt där. Under vänt. Han satt mig från toxic. Mid. De går av, låt som. Highway. Nej, sitter han kvar. Alltså fan vad de börjat... Sätta händerna på ballen lite, alltså det är svinkallt. Faktiskt. Ja, samma här alltså. Typ ju ont i lederna, i fingrarna. Det är asjont. Är det någon som har någon bra idé? Pappa kanske? Alltså de vet att du kan gå A liksom. Men kör vi B. Jag går ut i mitten och går in i vänt. Definitivt B som gäller. Throne of the guy. En vänt. Rota då. Ja, ja. Vänta mitten nu. Pusha på någon säkert. Ja. Snyggt. Då har vi den. Ska vi vända igen när vi kommer fram? Ja, vi gör det, vi gör det. Vänd. Ja. Nice. Ja. Okej, det var B-spelaren. En i mitten. Close av vänt. Var det deras vänt? De sköt han. Ja, ja. Höga. Höga. Jag kommer vänt. Sista höga. Men nere höger på den sidan, inga skott kvar. Ja, ja jag ska. Han backar ut. Vänster sida. Jag gick ner. Men kukfitte. En grupp igen. Minus 50 kanske. Smoke!
Två sådana peaks, både lök och ätke. Jag bara löper igen och så, så skjuter han mot mig så kommer han till. Den nice. You think you can kill us? Kan de boosta med midlåren? Och så att de rushar igenom mitten. Flashbang! Lägger bomben upp bak. Jag stannar också. I throw the flashbang. Jävlar, de är fitta inne i av mig, två stycken horor alltså. Två stycken B. Två av mig. Jag lägger bomben useless. Eller ska vi inte gå B här? En är Z, tiger. Yes. En pusha. Ja. Höger eller? Hobby. Två stycken mid, två mid. Okej. Okay. En var socker, mid, en båda var socker ju stor. En okänd då. Fyra mot tre, kom igen då. Flash mid, flash mid. Okej, okay. Det är sandbags. En mot bil. En låg, bra. Bra. En, ja. Låg in, nej. Bra. Det är kul med kvar att en sneaky bastard. Bra. Nice. Bra styrt upp den här runden. Bra. Kan ta nästa lite, lite mindre kaotiskt än första runden. Mm. Löp, löp, löp. De där försöker pusha någonstans så vi står bara håller. Vi boostar upp igen. Ja. Jag håller B då. Jag håller dörr. En event. Skadad. Hoppa ner, en event, en event. Akta om mig. En event fortfarande, det var inte han som... En event, checkers. 2B. 2B. Okay. Jag tar en av dem är skadad. Ja, tycker jag. Smoke. Där är han. Amen. Amen. Sista amen. Borde vara låg. Bra. Vad fan tog jag på? What? 30? Bra, nu tar vi dem. Kom igen. 30 är 50 som man ser. På svenska. Jag tar boost där igen. Han trodde han såg oss. Mm. Ja. Har hyfsad respawn-test där och se om jag kan plocka någon med. Men kan någon annan ta över honom? Jag tänker vem de stormar. Här, ingen kom. Okay, sorry, sorry. Ingen in event. Eller ingen event. Va? Guys. Det är lugnt, det är lugnt. Absolut dålig. En i white box. Vill du ha den? Skada. Nej, för fan. Hello? Vill du inte ha den? Utan. Jag byter mig. Ötke är skadad, Whitebox, han är AV. Flashbang! Jag har smugit fram dörren min. Jag är dörr. Den var highway någonstans. Smoke! Så till och med jag ska öppna dörr. Han är MK. Ja. En är... En kod, kod. En kommer nu. En är bil också. Ja. What the fuck? Oh, fel. Bra, en död. Oh ja. En backar från fram. Bilen. Bra, två mot två. En var... Jag tror jag fanns förut. Bra, det var en då. Sista B då, va? Borde vara så.
Highway. Eller mitten. Han saver eller? Han gick in i vents. Han sköt vents över. Bra, bra boys. Kan du vad hade då? Nu har de en AV då, så att... vet om de lägger force åtminstone pistoler på den. Mm. Får lista ut vart AVn är och gå andra hållet. Jag håller för push i squeak sen. Eller vents. Det är många pushar inte. Vents, ja. Okej. Okay. Sorry. Jag har inte squeak nu, då kan jag pushat där också. Ja, håll. En av vill ha ju hålla själv. Mm. B kanske, om de andra kör pistol. Gröna fram B. Mm, väntan är pajer som kan vara precis överallt. Mm. Försöker få dem att bli otåliga. Så... AVP mot väntan, jag har tappat bomben. Han har pushat A. Han är långa vägen. Två där. In på B fort som fan. Nej men... Synd. Jag kan droppa en. Ja, fan, vi har råd. Vi har råd. Jag dappar en till pappa. Tack. Jag drar en AV alltså. Fika en V med AV, det kan vara en. Nej. Nej, jag har inte gjort det hittills i alla fall. Jag fick ju AV min då. We must win. Jag får en boost i mitten. Mm. Jag kan. Okej. Okay. Finns kallar du för push från B? Ja, men det är svårt. Nu tittar vi fram. Nej, det är min också. Ända MBK. Ända ner din Amin. Och flash. Vad att vänta. Vilka är det dom då? Ja, det var dom. Vart var han? Event. Okej. Okay. Flasha ut. Smaka ut. Ja, du smakar. Bra, finns det. Bil. Fuck, nej okay. Jävla. Han fick mig MBK. Sorry. Bil va? Vad fan, hur många AVs har de egentligen? Alla har en AV. Upp den då, hej. Hoppa lite P250 så stormar det. Ja, kommer gör som de gör. Jag kan köpa själv. Till pappa. Jag skulle behöva... Eller jag kan köpa själv. Okay. Om det ligger. This is what we have been working for. Gör vi som de gjorde. Jag lägger efter studs. Checker, campo checker. Sorry. Ace. Ah. Var det någon som tittar rakt fram där? Jag gjorde inte det. Hur står de på A? NDK och B typ. Mm.
Okej, okay. De har sin ja, insight. Ett, det var under boosten. Sorry, Dolph Flash. Mm. Helvete vad dåligt. Vi håller lugnet. Om den bakom mig. En där. Dörröppning. Han är skadad, gick truck, tror jag. Eller? Mm. Hejdå, Kenneth. You bitch. En highway insight. What the fuck? Vart är han? Sight. Sight out. Den var highway. Den var AB på den. Highway. Bakom vita. Höga, höga. Kul. Men så. De vet highway, inte att du kommer. Vad sa du? Jag vet ingenting. Jag hinner inte gå runt någonstans alltså. Himla synd. Han kan inte haft 30 på hand alltså. 9 HP kvar. Hej Krush. Yes. De verkar ju spela rätt aggressivt på A. Jag vet inte om man ska. Kenneth fick ju pusha från B varandra. Han går in i... Är uppe höga va? Headshot. Yes. Headshot, han dör. Han smakar låga. Fan, jag får smakar hög. En event hög, en event. Höga. Backar nog. Vänta låga i smaken. Flashar låga. Kan de vara under höven? Nej, det var du. Ja. Det är låga nu. Håll låga, håll låga. En höga också, tror jag. Mm. Japp, en kvar bara. Tysta. Ja. Kan lägga till finsk. Tog en AV. Nu vänder vi det här. Nu vänder vi det. Kom igen, boys. Klarar vi den så klarar vi 50. 60. Jag suck duke. Det är jävla dålig spån jämt alltså. Spawn. Grenade out. I'm throwing a flashback. MBK. Och fork. En, jag tror en är säker. Yep. Molotov. Hittar en MBK, hör du? Ja, det lät som det. Smolka nu från sajt. Ja. En döde, B. Ja. Börja rota B då. Med banan. En till. Ja. Ja. Gå in B då. Smokar du höga. Hålla höga. De är kvar på A. De är helt jävla lost. Inte direkt. Activating the bomb. Bomb has been planted. Kan de komma från mitt? Nice. Sista borde vara också, jag vet inte. Ja. Det var jag. Var det vi som zooma? Ja, det är jag som zooma. Okay. Flashbang! Där, side. Fitta, varför ska han alltid... Vart är han? Jag ramlar ner. Han är mot bil nu. Ja. Bra runda. Nu kan de inte ha jättemycket pengar. Nej, det måste fan vara äcka nu alltså. Ja, äta pushen då. Mm. Håll, jag håll. Jag boostar honom i mitt låda nu. Ja, finns det kan boosta dig. Men jag AV. Ja, okej. Okay. Jag måste boosta mig då. Ja. Ja dock. Håll boosten då också här. Bara så du får hålla boosten. Jag backar och håller boosten. Okej. Okay.
Any checkers? Grenade out! Får vi checkers typ? Båda skitskadade. Jag kan promenera av mig också. Ja, jag har av mig också. Okej. Okay. Any checkers? Ja, bra. Vi tar oss in B då. Har de stackat B eller vad händer? Fan, de har gjort det. Det är bomber i väsen bara. Ja. Ja. Eller, ni har B eller? Akta nu sight, akta nu sight. Ja! Där är sight. Okej. Skit i honom eller? Ska vi... Mitt på sight. Skit i honom. I'm throwing fire! Jag laddar om nu på sight. Jag har lite tid att spela med, kan jag chilla. Mm. Sockerbit klarade det. Mm. Sandbags. Det är inte så mycket tid, vi får bestämma en sajt. 30. Fan, vi kör då. Mollar MBK. Eller kvart eller. MBK clear också. Mm. Working clear. Sajt! På sajt. Död. Tror jag inte. Vänta. Highway. Åh, han pushar. Han bara springer rätt in alltså. Sen. Sorry. Nej, det är lugnt, det är lugnt. Borde inte ha peakat han på highway alltså. Det visste han vart jag var. Jag har mycket pengar. Vill du droppa några AB? Jag kan droppa några. Alla har roll. Ja. Mm. Jag har inte förstått. Jag öppnar B, häng med efter jag. Ja. De pushar B. Det kan jag försöka. Kasta ingenting av fram nu bara. Mm. Så ska jag smaka pappa. Tack. Har du mitten där? Två stycken. Göva. Jag såg ingen i smoken och ingen annanstans. Så ja, öppning. Nice. Ja. Kan vara ett team checkers. Av en PR whitebox. En av mig. Kan vara headshot. Kan vara sight. Kan vara överallt på väg. Han mollar. Flasha en till låga. Headshot. Död. Ja. Han var låga. En var låga, en var låga. In och planta, in och planta, in och planta. Jo, men bomben landade ju låg. I'm planted. En i mitten. Jag kan boosta upp någon här. Nej, jag kommer där, jag kommer där, jag kommer där. Jag kan öppna B igen, kan jag inte. Jag går och squeak push. Läggad. Ingen under vänster, de har inte smokat mitten.
Nej, det är nog mig. En är under vänt nu. En är går in under vänt nu. Två mot A. Vi kan till backside. En är vänt. En låga och en höga. Back. Då är de tre mot B under vänt. Tre mot B. Två på A. Ja, bra. Han är två nu då. Aj, jag har 10 AP. Jag smakar highway, sätt med ett. Inside. Flash highway, en highway, en highway. Jag kommer bra. Jag håller heaven. Håll heaven. En är mot bil typ. En är highway också. Close. Ben. Skadad. Vart var han? Han var highway. Död. Jag flashar. Flashar bil. Det är ingen bil alltså. Nej, jag hör det. Ja, men det. Det är en bil. Fuck it, fucking fuck. Håller vi highway? Nej. Säg det igen, eller? Ja, känns säkert. Som det. Går du ut skrikväsarna? Nej, jag stannar ett tag dock. Ja. Jag sticker nu, de hinner aldrig. Kan lägga tre finsken. Fan, träffar jag Janne någonstans? Jag sköt ett skott på honom. I fear no man. Ah, ja. Kom igen. Akta push nu, märkliga ställen, dörr och sånt skit. Ja, jag håller dörren. Då. Smokar B. Ingen har pushat dörr. Det är på mid låter som. Ingen är nära vänt. Akta boosten, akta boosten. Kan vara under boost, ja. Nu kommer det någon A-main. Någon pushar A-main. Backa. Ja, han backar, han backar. Kolla boost, ser jag. Jag är in ett squeak. Tapp runt med igen. Den är sockerbit highway, skadad. Highway. Död. Nice. AVP på A-site, AVP på A-site. Vi skiter den. Ah, oj, ja, Ötke går ut mitten alltså. Tack. Ötke död. AVP A-site, gå B, gå B. Ja. Fan, fel granat. Jag dömer nu, jävlar. Bra. Nice. Nice flash. Bra. En är kvar då, AV är kvar då. Han är på B, tror jag. Eller på A, menar jag. Jag försöker jaga honom. Bra, B site clear. Ah, nej, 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 site, site, site. Bra. Nej, skit bra, skit bra. Mycket bra. Jävlar alltså. We will stop your little scout. Ja, det där var fan där. Äckligt. You will all die. Funny boys. Hade de fortsatt med sina AVs och sånt här så är det ju kört nu alltså. Let's go my brother! Janne och... Fyra AVs. Nej men alltså, de hade ju köpt, hade ju en AV sparad sen. Jo. Alltså, fortsa på dem lite, alltså. Janne och... Tack ju. Nej, från typ NBK. Flashar ut från B. Det går vänster. I'm throwing fire. Nope. Ändå flash in eller smoka av. Han smoka av. Grenade. Smoka av om en. Han var där bakom lördan, bakom lördan, bakom lördan. En är Z. Ja, vi är Z.
öppning B. Kör B. Har vi sett här? Ja, där, de har smokat här. Bra. En död då. En A, B. B. Låga. Smoka ut här. Smoka. Akta sight. Låga är dålig smoke. Jag flashar. Ja. Jag med. Dubbel flash. Jag kommer till på B. Headshot. Bra. Nu tar jag plantar sight mot vents. Activating the bomb. Håll vänt, någon. Jag håller låga. Håll höger. Höga. Jag kommer toxic. Så! Jag säger ju att jag kommer toxic. Sorry. En låga, skadad. Väldigt. Ta lugnt. Bra, sista höga. Ute! Headshot. Bra. Snyggt! Sorry, Teko. Oh, jag tryckte på någonting, jag vet inte fan vad det var. Overtime, yes. Ja. Jag vet inte vad jag tryckte på. We are going to do this. Bra, jävlar. Jo. Farsan. Ja, men alltså mitt hjärta står. Du fattar inte. Där står jag och lirkar mig själv runt en lådjävel så ser jag en silhuett komma. Jag träffar i alla fall, det kan vi trösta oss med. Ja, det är bra. Ja, vi är snyggt. Vad är det best av? Det är väl MR3, tror jag. Ja, hur mycket pengar har vi? 10 000. Ja. Jag kör av igen. Ja. Vi kör lite likadant. Det är bra. Rusta mig lådan mitt i den. Någon får göra det, jag går där direkt. Jag är lite försiktig. En är under vents, tror jag. Ja, men jag missade det typ 100 gånger. En är vents, tror jag. De där väntar sig att jag ska vara i dörr, så jag skiter i den här rundan. Ingen har pushat i alla fall. Jävla failade ni det där var, alltså. Just fan, kan hålla B kanske. Jag får boost, alltså. Ingen är sett av vad jag kan se. White box. Var det du som sköt vänt? Jag sköt vänt. Jag är helt vitt. En uppe höga på A. En är sett nu. Ja, jag pekar honom. Ja, vi. Peaken. En highway, tror jag. Det var flash eller något. Dålig eld på. Ja, fitta. Ja, säkert mot oss. Säta vann. Det sträcker B, eller? Mm. Vänta push för B. 20 sekunder, du måste dra. Det är blå, vitt och blå. Han är nära någonstans. Tre. En är till, du måste planta nu. Bra. Snyggt. Bra. En är mitten också. Smoka höga. Jag måste se det. Dålig lågsmok. Dålig lågsmok. Han är låga typ. Höga. Okay. Jag är rädd eller? Jag fan är två där. Låga. Jag blev wallad och... Låga död. Bra, en kvar. Vi på höga. Ja, höga. Han går ut, nej, jo. Han går ut nu. Det är inte plantat för dig. Han hinner inte. Bra. Det var två av oss, va? Eller var det en? Två. Det är fan bra, så. Bra, tar vi den här sen. Fukt på pengar alltså. Han har köpt av igen nu. Fast de är ändå låga. Jag råder en ficka också. Move it! Kan bussa lådan igen? Ja, jag kan bussa. Flashbang! Ja, det vete fan alltså. Det är säkert event, tror jag. Som åker. Smoke av mig.
Vi har ingen där. Nej, dörren bara. Vi är framme B. Janne död, squeak. Bra. Rätt grädd mitt. Vad går vi då? En död B, en död mitt. Ja. Chilla lite då, chilla. Behöver inte kommitta. Här är vi event. Vad gör jag? Okay. Jag har inte lådan här framme. Håll mig nu, du springer bakom mig på B. Gör ett ljud, Finske, på A. Tycker vi går B. Släng skit om du har. Här, jag kan träffa bakom. Ja, nu kör vi. Smoka låga. Dålig låg snabbt. Vänta, jag behöver hjälp. En hög. Bra. Flasha höga. Bra. With them boys. Ja, nu håller vi för push allihopa här alltså. Jag kan nog inte stå upp på lådan, det kan jag visst göra. Jag måste ta med där igen. Släng en nöjd i spawn för att köpa flame. Jag står med vid dörren, jag känner inte att jag kommer inte komma därifrån. Kan någon annan hålla B som inte kommer därifrån? Jag håller B då. Smoke av mig. Step spear. Stormar A och dör. Ta bomb med någon. Det kan vara att en bara. En kör lockers då. En pushar B och sprang tillbaks. En lövar sight. Alla är låga. På pengar och så. Den är sätta skadad. Håll ihop nu, bara håll ihop. Han kan inte ha gått till spawn. Gå inte själv med bomben där, Bassa. Upp ett site i alla fall. Ni visste ju av mig, va? Den är sätta fortfarande. Okej, en quad. Han är quad. Jag håller quad. En site. Där kommer de med bomben. Jag smokar highway. Satsa. Krossan. Ja. Ingen MBK. En vid bil död. Bra. Råtta från B nu. All right. Bra. Kolla vad vi kan. Sista B också. Yes. Nummer 2. Sista 2. Vänta det. Bra. Nice. Hejdå. Mycket bra. Bra grabbar. Nu håller vi den hela kul. Så vi råtta direkt och köra andra partier. Är det inte första? Om vi sätter en runda nu har vi vunnit, eller? Ja. Ja. All right. Ska vi rotta runt och så vi inte håller samma, eller ska vi hålla samma som vi gjorde i slutet där eller? Det funkar väl hyfsat va? När vi bytte. Ja, när vi bytte. Jag kör till... mitten då. Vi körde. Jag kör B. Jag kör faktiskt av på B. Det är givet. Jag har köpt eld, jag lägger den direkt ifall han rushar B. Ja. De borde göra något. Radikalt. Ingen rush eller? Ja då, en utanför B. En till. Bra. Kolla vad pappa kan. Den är useless. Två kanske. Jag vet inte om de backar mot A eller? Ta chill. Ge inte bort den här rundan. En A men tror jag. Det är mot A. Öppna. Varsågod. Out. De kan rota, för det har vi gjort mycket också. Flashbang. Nice. Nej. Tack då. Planta då. Ja. Fire in the hole. Två mot sight då, eller? En kvar som gömmer sig. Koja då. Sight. Killa. Klut. Jag kommer ha main sight. Ja, en är fork och två är sight. Där då, Kenneth. Oh crap. Sista fork. Snyggt. Hinner vi på den? Let's go. Yes. Counter-terrorists win. Nice work. Snyggt. Bra comeback. Juts.
Vessel Extreme. Game starts. Snyggt. Tack för game, killar. Tack själv. Ha det gött. Hej. Samma, hej. User disconnected from channel switch. Hallå. RIP. RIP. Jag är glad med Vessel. User joined your channel. Bara för att du är så ledsen. User joined your channel. User joined your channel. Var det någon av er som streamade eller? Nej. Jo. Vi vill att ni ska höra allt vi sa till er. Eller om er. Jag hade OBS igång, jag hade inte stått på start. Åh nej. Det var fan kul. Jävla kul. Jämt var. Ja, jämt som fan var. Jan, alltså Kenneth i mitten där alltså, jag hade i ryggen. En 180 HS, vad oh, nice. Ja, det var bra. Janne hade några sjukt skott genom smoke på mig också där. Mm. Blir inte mer eller? Nej. Nej, jag tror inte det. Eller, jag går nice i hockeyn förresten? Mm. 3-0. Fan vad nära jag var. Nära jag var på att klutcha där, Weasel. Ja, som fan alltså. En millimeter ifrån. Ja, det var skit. Fan, man får det ju där nice stats där på sidan. Mm. Mm. Pop Fashion, pappa, bra alltså. Pappas ADR alltså. Pappa fan jobbig alltså. Mm. Bra mav igen. 99. Vad betyder det där fed? Flash assist fick flash jag. Flash enemy duration, hur lång tid man har flashat fiende. Jag var nice. Jag var dålig. Det var också högst HS%. Jag fick ju typ inte en enda frag som CT. Sekt alltså. Men att den var så T-sidad när man... Oh, ja, nice med pop flash. Mycket bomplant på Vessel alltså. Det är skitsmidig service där på Popflash verkligen. Och kanon. Fan vad ni var tråkiga som CT, bara satt och vänta någonstans hela tiden. Sista ja, det gjorde fan ni med. Ja. Ja. Den första pistolrunden där som T alltså. Vad fan kalabalik. Ja, just det. Fan kalabalik alltså. Ingen hade någon. Gå med. Bambuzzled. Ja. Ja. Vi var dock helt bambuzzled en och en liksom. Fan, Takumi köper ingen flash eller? Nej, så är det. Inte Basse heller. Mest mollys på mig. Jag missar väl bara. Jag är den kvar? Den försvann för mig den där skiten. Jag gick ut i den, så kan vi inte se det där längre. Jag kan nog skicka den i. Jag kan skriva på ja, TS. Jag skriver teamet. Så där. En länk. Ah, nu kommer det tillbaka. Min blir bara exit. Det är ingen som ska lira något mer eller? Jag köper ingen flash då, sa du. Fan vet du? Vad fan betyder flash assist? Det är flash assist. Det var det jag fick på ett. Det är när någon, man flashar någon. Jaha. Fan, det är ju fan en rolig stat ändå. Ja, det vann man ju. Finske, det var det du gjorde på Janne där sista typ. Ja. Det var fan nice. Fan vad irriterad det var. Va, vilken då? Ja, Finske la en flash som gjorde Janne helt jävla pinsig in och ja, plockade bort huvudet på henne. Alltså det är bara stor och kolla in mot väggen såhär bara. Ja. Fan vad jag blev nervös sista rundan där, runda 30. När vi har typ så här 5-3. Och så, eller 5-2 till och med, så kommer jag så här, jag bara, jag kommer toxic, skjuter inte mig, så bara blir HS där pappan direkt. Och så såhär, tar ni två stycken också, så är det såhär 2-2, ja. Och bara, Ja, fan bra match. Ja, faktiskt. Ni är fan duktiga alltså. Vad var det tid, vad var det för någonting? First enemy duration. Ja, alltså, hur lång tid? 50, match. Det är fan nära dig alltså. Ja, jag vann. Jag fick två flash assist kills. Åh oh, nej. Jag måste liksom söka upp admin för den här statsen. Ja, fan vi hörs, jag måste glida. Vad är det för lag? Kolla, BD. Hej då. Hej då. En bomb. Ja, en bomb. Det är ingen annan i fjol så att. Clutch kills har du en också så att. McClutch. Ja, Janne, du har ju 3 clutch kills. Nu försvann min igen alltså. Min med, fast nu är den tillbaks. Ja, man kan bara upp. Janne alltså, klutchan.
Janne är klutschen. Måste ni vara så jävla bra? Det blir så jävla svårt att spela då. Oj, det var roligt. Fan, pappa i mitten var riktigt grym av ju. Mm. Fan, pika rätt hela tiden. Den råttade han till B. Så vill jag ta det där istället. RIP! Mm, en gång jag var först, jag sköt precis över hans huvud, han duckade och jag brukar aldrig ducka där. Jag hann först allt, men han... Du måste ju sitta så högt för du siktar. Nej, alltså det var ju inte så högt. Det var ju maghöjd, typ maghöjd så träffade du huvudet ändå. Ja, men det var ju typ maghöjd strax över. Ja, Finsky låg fan inte bra till i kills dag alltså. Han är fan stor också. Han kom fan i kapp alltså. 0-11 innan det blev en kill liksom. Ja, ja, ja. Han sa i och för sig att jag är inte helt nykter så att to his defense. Är det någon som ska lira mer eller? Är det slut? Jag kan spela. Jag ska jobba tidigt så jag tror jag ska... Vilken tid jobbar du då? 06 någonting. Åh käft. Någonting. Då har Janne redan jobbat i 2 timmar. Janne, var du hemma från jobbet idag eller? Ja. RIP. Ja, bra liga, vi hörs. Ja, bra. Ja. Bra. Disconnected from your channel. Jag måste fan... Disconnected from your channel. Måste vi försöka käka för något huvud som fan alltså. Ja, jag skulle också snacka snart. Ja, bra det boys, vi hörs. Ja, det gör vi. Hej. Hej då. Men jag... User disconnected from your channel. Hej då. User disconnected from your channel. Disconnected.